Tjena på, välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi ännu en reaction video. I förra videon så var det en FIFA video, idag är det en reaction video. Som sagt, vi kommer göra varannan dag, eller inte varannan dag. Varannan video kommer vara reaction video och varannan video kommer vara en FIFA video. I alla fall, idag boys and girls så har vi bästa målen inom fotboll efter karantän. Så den bästa målen som har gjorts efter allt det här corona och karantän skitad. Sen fotboll har kommit tillbaka, så är det de vi ska reagera på. Som sagt, äntligen fotboll är tillbaks och vi ska reagera på de bästa målen som har hänt hittills. I alla fall, shoutout till Tio Kri. Det är den kanalen vi ska reagera på. Om ni är nya på kanalen, glöm inte droppa en sub. Följ på Instagram, följ på Twitch, Rambo Plays överallt. I alla fall, låt oss köra igång med den här videon och se vad det är för video i alla fall. Let's go! Right? Oh, wow. Vem är det här? Fint mål. Vem är det där? Är det Porto? Inte säker. Detta är Dortmund, vet jag, tror jag. Eller? Nej, det kanske inte är Dortmund. Oh. Benzema. Woo. Big Benz, vilket mål. Nice. Ja, oh, Pepe. Upp i krysset. Vilken spelare Pepe är. Woo. Ja, oh, Martials. Ja, oh, det här är för fint. Det här målet är riktigt snyggt. Riktigt nice mål av Martial. Oh my god, vilken passning. Wow. Har vi repris på passningen? Ooh, fresh. Riktigt fin passning. God damn, vilket avslut. Mahrez, där är Mahrez. Han fintar bort mittfältet, eller backlinjen. Ja, fint. Det här målet såg vi på FIFA 21-trailern häromdagen, eller igår eller förr igår. Ni som har missat den. Gå in och checka den, om ni vill. Högerfoten, nice. Oh my god, what? Såg ni skriven på den? Kolla skriven på det skottet, wow. Nice. Fabinho. Långskottet av Fabinho. Big ups. Riktigt snyggt mål. Riktigt fint mål. Är det Savic? 21 Savic. 21 Savic. Savic. Milinkovic Savic. Ett avslut. Wow. Detta. Chippen. Kimmich mot Dortmund. Jag såg den här matchen live. Vilket mål. Oh my god. Messi, Griezmann, chippen över målvakten också. Ah, oh, wow. Nice. Helt borta målvakt. Vad är det för någonting då? Ah, oh, så tur. Jag tycker... Vänta, låt oss kolla om det där. Han hade lite tur att den studsade på hans fot, men det var slut ändå. Ribéry. Och vi har La Croqueta. Facecott. Åh, oh, wow, Ribéry. Inte han typ 33, 32 någonting. Ribéry. Vilket avslut också. Juventus. Dybala. Åh, oh, wow. Dybala, vilket avslut med vänsterfoten i krysset. Eller nästan krysset. Oh, shit. Benzema klackar den till. Vem är det där? Casemiro. Är det Casemiro? Ja, det är Casemiro. Right. Vad är det här nu då? Ramos. Låt oss se det här då. Nytt klipp de har lagt in. Leicester City. Trent. Pff, vilken frispark. Trent är fett bra på frisparkar alltså. Åh, vad dåligt försvarsspel. Gå tillbaks. Riktigt dåligt försvarsspel. Titta här. Vad gör backlinjen? Vem är det där? Är det där Mendy? Åh, oh, vad dåligt försvarsspel. Riktigt dåligt försvarsspel. What?
ni får också kommentera i kommentarsfältet vilka av de här målen tycker ni har varit snyggast hittills. Eller genom hela videon när ni sett klart den, vilken var det snyggaste målet? Kommentera det i kommentarsfältet vad ni tycker. Ramos, oh my god. Tänk er, det här är mittback. Så han har spelat mittback hela sitt liv. Och han, alltså det, kolla han gör, den här Ramos, han gör för många mål. Frisparkar, straffar, nickningar, allt. Ronaldo, boom. Nice. Vilket avslut, vilket mål, vilket långskott. Åh, oh. Nice. Och jävla snabb han är. Rabiot. Säg inte att han skjuter nu. Han kommer skjuta den. Japp. Åh, wow. Såg ni hur många spel han gick förbi innan han gjorde det där? Wow, shit. Martial. Är det Greenwood eller Rashford? Fan. Åh, nice. Fin passning till Martial. Fin chip också. Porto. Är det Tejes? Är det Tejes som är det där målet? Jag är inte säker. Welbeck. Oh my god. Once a gunner, always a gunner. Let's go, Welbeck. Vilken bissa. Cristiano Ronaldo goal. Jag såg det där målet några dagar sedan. Målvakten har ingen chans på den heller. Oh, oh, what? Det är inte ofta man ser såna här mål. Oh, nice face shot. Nice. Atletico, nej det är Munir. Dybala. Oh, vilka skills. Eller vilka skills, jag älskar såna små dribblingar. Små toucher som till exempel som Messi brukar göra också. Foden. Åh, vad hände med Van Dijk? Spola tillbaks, vad hände med Van Dijk? Världens bästa mittback. Åh, sure. Woo. Damn, varför inte jag sett det här målet innan? Nice, De Bruyne. Till Foden, vilket avslut också. Fint avslut. Vad är det här för någonting? Jag har ingen aning vilka de här är. Valencia. Är det Guedes? Eller Guedes. Nah man. För nice. De Bruyne. Frispark mot Chelsea. Vilket mål. Vilka fri. Jag älskar att se såna här mål. Såna snygga, snygga mål. Det är inget bättre. Många frisparkar i denna videon också. Många frisparkar. Nej. Ah, shit. Damn. Malmö. Anders Christiansen. Malmö FF. Ger Malmö FF ledningen. Kolla i bollen, gick bara helt rakt så. Kolla på bollen. La Liga va? Tror La Liga. Den gick in i ribban. Den gick i ribban och in. Så vet du det. Vem är det där? Är det han från Everton? Vänsterbacken, kom ihåg vad han heter. Nice. Lite dåligt av försvarsspelet. Vad är det? Ska ha han där. Wow. Dumman. Guedes igen. Han reser sig upp och fortsätter. No way. Wow. Guedes. Gå tillbaka. Spola tillbaka. Kolla hur många gånger de försöker fälla honom. Han tappar balansen. Han reser sig upp och fortsätter. Titta på, det är inte många spelare som gör sånt här. Det där fick mer respekt. Och sen jag mål också. Bruno Fernandes. Det här målet såg jag. Målvakten var katastrof i den matchen måste jag säga. Inget snyggt mål.
Canarie. Hij ziet een keer gemaakt. What? Det där är fett mycket tur alltså. Så jävla tur han hade där. Det där är inte skickligt. Han det där är bara tur alltså. Aspas. Mot Barça. Gör inte mål därifrån. Sluta. Sluta. Oh shit. Vilket avslut. Wow. Målvakten hade ingen chans. Det här då. Det är många frisparkar. Damn. Ribban. Det är så snyggt när de går in i ribban och in. Vem är det där? Det är Bayern München, men vem är spelaren? Vem är det där? Kommentera i kommentarsfältet vem den här killen är, för jag har ingen aning. Vilket avslut. Han påminner mig lite om Robben. Hörde ni? Han sa också någonting Iron Robben. Oh, det är Bayern München igen. Den här matchen såg jag. Vilket mål. Wow. Det här är faktiskt mitt favoritmål hittills tror jag. Jag tror jag måste säga det här är mitt favoritmål hittills. Kolla vilket spel. Lewandowski. Pace. Lägger tillbaka den klack. Lägger till den till Lewandowski och öppet mål. Riktigt fint spel alltså. Riktigt nice mål. Douglas Costa. Oh my god, hur kan man få den så perfekt? Hur kan man få den så perfekt? Uff. Oh my god. Messi, Messi. Suarez, boom. Det är också ett riktigt snyggt mål. Riktigt fint avslut, Suarez. Nice, Suarez, nice. Pogba. Yep. Nice avslut. Jag vet inte vad målvakten bara sitter. Jag tror inte målvakten såg bollen helt ärligt. Men det där var allting för den här videon som vi såg här. Best goals in football after quarantine. I alla fall jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon, för det var jävligt kul att titta på det här. Det här är, om ni vill se mer sådana här videos, kommentera i kommentarsfältet och likea den här videon, så jag ser att ni vill ha det. Och ej, ni får gärna kommentera i kommentarsfältet vad för mer videos ni vill se mig reagera på inom fotboll, för det hade uppskattats, för ni hjälper mig. Och det är till er jag gör videos, och jag vet inte vad ni hade velat titta på. I alla fall jag ska snacka jättemycket med den här videon. Tack så jättemycket för att ni kollade. Tack så jättemycket för supporten ni visat på kanalen. Och det kommer komma en FIFA video snart, en squad builder showdown med Baran, så håll utkik för den. I alla fall ta hand om er, ni får se bra, ses vi igen i nästa video. Ha det! Jalla, G! Team Gandhi, vi är Gandhi som det är en G. Joina Gandhis, Team Gandhi, vi är Gandhis, alla är Gandhis, alla Gandhis. De vill ha en future med Rami, du är en Gandhi eller Nor Gandhi. Ja, det är jag igen, du från Karibien. Gandhi, inga indier, sätt en dom vi igen.